Välkommen till Mårtenssons trafikskola, den snabbaste och säkraste vägen till ett nytt körkort. Som en av Sveriges största och mest respekterade trafikskolor erbjuder vi ett brett utbud av utbildningar, lektioner och paketlösningar. Här lär du dig att köra personbil tryggt och säkert, men vi kan också bland annat erbjuda teorilektioner, halkbana samt utbildningar för motorcykel, moped och tungt släp. Våra erfarna instruktörer strävar alltid efter att erbjuda dig en unik service och en personligt anpassad utbildning. Ring oss för att boka din första lektion redan idag. Välkommen in!